Han beundrade Paul Klee, han beundrade Miró, han beundrade Matisse. Och så var det väl den amerikanska stilen som naturligtvis gjorde intryck på honom när vi hade bott där, när vi gått på skola där. Så allt detta blev en sammansmältning. Han kunde inte göra annat än vad han gjorde. Jobbade han alltid på samma block som var i den här storleken. Och det beställde han 10 stycken åt gången hos vår gode vän boktryckaren. För det fick han det för halva priset eller något sånt där. Så det fanns alltid. Han jobbade alltid på exakt samma. Så därför så kunde han, när han lämnade stora jobb, så gick han elegant klädd och det där hoprullat till en liten smal lång rulle när han skulle leverera det. Och så jobbade han med såna här Pelikan eller Mont Blanc reservoarpennor som var väldigt dyra, men de var jätteviktigt, alltså att den hade rätt känsla. Det var nog det han jobbade mest med. Och sen hade han en liten vanlig färglåda och han gjorde oftast ganska små format. Det som man ser, som ibland en affisch kan ha börjat i den storleken alltså. Och han skissade nästan sig aldrig fram, utan han visste huvudet, han satt och tänkte ut allt i huvudet. Han visste precis, han kunde sitta 2 timmar eller 2 dagar för att tänka ut en kampanj. Sen hade han klart hur det skulle se ut, sen var det bara att arbeta ut det. Han hade aldrig någon assistent eller någonting. Han ville inte ha någon omkring. Han fick väldigt ofta erbjudande av kunder att de skulle sätta upp en egen annonsbyrå åt honom. Men då hade han varit bunden. Han ville vara fri. Och du vet, när vi kom hem från våra resor hade vi inte ett endaste jobb. Utan då gick Olle runt och hälsade på vännerna. Och efter någon vecka så ringde de och hade jobb igen. Så vi chansade och det gick. Hittade vi ateljéer, väldigt vackra ateljéer på stan. Väldigt representativa. Inredde dem snyggt, hade invigningsparty. Och så flyttade vi dit lite prylar. Och så satt vi där och tittade på varandra i några dagar. Och så upptäckte vi kunde bara jobba hemma. Vi fick bara betala hyran hela året. Och vi gjorde 3 försök. På Tyrgatan och 1 i Klara. Och 1 ateljé på Eriksbergsgatan. Alla lika snygga. Men vi gick bara jobba på det här lilla utrymmet. Och så kom det utländska kollegor ibland. Och sa att maybe look at your studio, Ollie. Och vi ville aldrig visa, han satt där på sina 6 kvadratmeter alltså. Men den ena då sa Walter Lando från San Francisco, ah, det är bara Walter, han får komma. Och han satt där alldeles till intetjukt och sa, it's unbelievable, Olle, it's unbelievable. Och så hälsade vi på honom sen i San Francisco. Och han hade först en ateljé som var stor som 2 Hötorget. Och sen köpte han en gammal färja med 100 hytter för sina 100 anställda. Och Olle hade mer publicity utomlands än vad Walter hade. Så att jag förstår att han tyckte det var unbelievable. Jag tror inte han visste det själv hur det kom. Alltså, det enda lilla jag vet är att han inte kunde rita människor, så han ritade dem som fåglar. Och jag tror att det där med fåglarna började när vi var i Köpenhamn på Zoo med Mausel 60-talet och tittade fascinerat på en helt vansinnig fågel som nästan var stor som en stork, som hette sekreterarfågel. Och den gick värdig som en gammal byråkrat på långa rangliga ben. Och vi stod där och skrattade säkert en halvtimme. Så jag tror att han hade den på näthinnan när han började sen rita fåglar. Och sen blev det bara. Det bara blev. För att penna hade han ju liggande. Och bara en rak penna var ju inget skoj. Så då blev det. Du vet, han fick ju hela tiden ringde ens kompisar. Som satt på Ollen Åkerlund, på de olika tidskrifterna eller på, ja,
andre tidsskrifter og andre tidninger, eller resumé, eller hva du vil, og sa, har du ikke noen vignetter, vi skal ha den og den artikkelen. Og da ritet han fågler eller pennor, eller sine crazy figures, som illustrerer dette, og han kunne ha et helt liten høg, altså, som kanskje passet inn, som han ritet dessimellan. Det var nesten som en lek. Vi reste kolossalt mye. Vi var, altså vi, man kan si at Olle jobbet så utrolig konsentreret. Vi kunne jobbe dag og natt. Folk bruker si at de kunne ringe oss når som helst på døgnet. Det kunne være midt i natten, og da jobbet vi, eller på dagen, da sov vi, altså da hadde vi avstengt. Men 10 måneder om året jobbet vi enormt intensivt, og 2 måneder tok vi ledet. Och alla våra kollegor utomlands sa, hur vågar ni? Vi skulle inte ha en kund kvar. Och det hade vi inte heller alltså, men vi tänkte att de sa, det gör vi när vi blir pensionerade. Och vi tänkte, det är då det alltså. Det är nu vi lever. Så vi bilade för det mesta alltså. Åtminstone de första 20 åren eller någonting sånt. Och nästan alltid när det till Rivieran, men stannade upp lite här och där förstås. Men Rivieran var så att säga vårt sommarställe. Och det låter mycket exklusivare än vad det var, för att det var billigt att leva där nere. Och vi har aldrig haft behov av lyx. Utan vi åkte visserligen Jaguar, men den var köpt andra hand. Och vi levde med i det gloriösa livet, fast utan pengar. Det var bara att smälta in. Och vi tyckte allt var så vackert där nere, och tycker jag fortfarande. Jag vet inget bättre. För att de är ju, orterna är så täta, du vet. Ibland är det bara 20 minuter med tåg emellan. Och ändå var och en helt andra karaktärer. Alltså det är som att komma till helt nya städer. Och så åker man bara en liten bit. Eller med bilen, de där otroligt vackra vägarna, konischerna. Så att det var nog vårt hjärta närmast, tror jag. Men sen så småningom så blev det kolossalt mycket trafik. Det var inte lika roligt att bila. Så då tog vi charterresor när de började. Vi var allra första charter. Det var tågcharter till Berlin. Och det var fortfarande öst och väst, så man fick man åkte tåg över till öst och så där. Det var väldigt rolig resa, helt vansinnig. Man åkte i prinsessan Sibyllas pappas salongvagn och såna där saker. Andra spelade på hästar eller på lotto, vi spelade på resor. Vi tyckte det var spännande och kul att se vad man kunde få upp för nästan inga pengar. Vi kunde gå 2 dagar innan och springa runt och leta vilka restplatser som fanns. Och så tog vi en i högen och så hade vi med oss i början resecheckar och sedan visakort. Ifall det var dåligt så kunde vi hoppa in på något bättre. Och det var alltid jättebra och vi fick se så många ställen vi aldrig skulle ha kommit till annars. Det var liksom 1 och 2 veckors inhopp då och då. Men de långa resorna, det var alltid Rivieran. Det började väl med att Mausel, vår dotter, sa att varför har inte vi ett sommarhus? Det har alla mina kompisar. Och jag sa, jaha, det kanske man skulle ha. Och så åkte vi runt i Skåne och tittade. Och vi tittade på många idyller. Men det var som att flytta Stockholm. Alla stockholmare satt på de idylliska husen. Det hade varit samma omgänge och så där. Så till slut fastnade vi. Vi var eniga om att det skulle vara Skåne. Eftersom vi bilade så mycket så var det bra att ha en mellanlandning. Olle hade väldigt många kunder i Skåne dessutom. Så till slut så fastnade vi för det absolut fulaste. Alltså, det såg ut som en gammal limfabrik. Och hade inte varit bebott på 3-4 år. Jag kan inte säga vad det var, men huset pratade med oss, kan man säga. Trots att det var så fult och så illa. Ja, det var helt enkelt obeboeligt på alla sätt. Och den fastnade vi för. Och sen bodde vi där i 2-3 år.
precis som det var Olle Mausel och jag och Madeleine Bonde, som var vår extra nästan dotter, som alltid följde med oss. Och vi bodde, det fanns bara ett litet beboeligt rum på vinden. Smått, smått, smått. Och där bodde vi alla fyra plus ett arbetsbord. Olle jobbade där. Och på tredje året så tyckte vi att det var nog dags att kanske göra någonting åt det. Och då började vi bygga om. Och det gjorde vi i 20 års tid. Men Olle var samtidigt road av det tunga jobbet också. Han bar cementsäckar och tegel. Och Olle träffade i sån här affär för sån här lanthandel som hade byggnadsmaterial. Där träffade han en kille som var snickare och byggjobbare och byggmästare. Och han lovade att komma över till oss. Och han kom till oss, han skulle hjälpa oss. Han kom med alla verktyg och jobbade jättebra, jättetrevlig kille. Han såg mer ut som en författare. Och sen kom han inte nästa dag. Och sen kom han inte nästa, och så kom han inte nästa en månad. Efter 2 år kom han tillbaka, alla hans verktyg var kvar. Det här var liksom en skröna bland alla vänner. Efter 2 år kom han och fortsatte jobba som vanligt. Så du vet, på den tiden, 40-talet och lite till, då fanns det egentligen bara någonting som kallas för Sveavägsmöbler. Det är inget begrepp nu, men det var det då. Det fanns massor med möbelaffärer på Sveavägen. Och alla körde med en enkel variant av slottsmöbler. Som inte var slottsmöbler, utan bara dåliga kopior. Det fanns nästan, fanns ju inga IKEA, det fanns inga moderna möbler. Och då kom Josef Frank på Svenskt Tenn. Som var plötsligen annorlunda och fantastisk. Så det här bobdet köpte Olle redan på 40-talet, innan vi hade träffats till exempel. Det var en av hans första möbler alltså. De hade så kolossalt olika stilar, men han beundrade det alltså. Hans formspråk som den här lilla till exempel. Hans lampor. Och han var ju så otroligt mångsidig och så annorlunda mot vad som fanns då. Va? Sen så småningom började Milano-stilen komma som var mer avskalat. Och sen så kom IKEA och till exempel den där vita soffan inne i hörnrummet. Vi hade sett en liknande i någon amerikansk tidning, ville gärna ha. Men det fanns inte att få tag i. Så vi byggde den av olika delar. Underredet köpte vi på Frälsningsarmén och så den ryggstycken köpte vi för Köpenhamn och tog med i bilen. Och så köpte vi ett möbeltyg på Svenskt Tenn, ett vitt, och byggde det själv. Och när vi hade byggt färdigt så hade IKEA den precis likadan. Musik var väldigt viktig för oss. 20- och 30-tals jazz och Mozart och Vivaldi och Bach. Så när Mausel var mindre så hade vi på söndagarna så satt vi här och hade alla fantastiska konserter på long playing på den tiden. Och opera, inte så mycket för musiken utan för att det visuella. Det var väldigt ofta väldigt spännande scenografi. Opera och Dansens hus var vi kolossalt mycket. Vi såg alla balletter på operan och vi var mycket på Dansens hus och såg de olika kompanierna. Det var vi väldigt svaga för bägge två. Men inte teater. Han hade absolut ingen känsla för teater. Han blev väldigt uttråkad. Han tyckte det var överdrivet och underligt.